God afton. Väldigt kul att vara här. Ja. Jag är så himla glad. Jag har ett nytt jobb. Influencer. Ja, så numera kan ni kalla mig Ulla Skog, the influencer. Ja, det är kul. Bianca Ingrosso. Det är en av mina absolut närmsta vänner. Hon coachar mig just nu. Hon säger att det är viktigt att man är snygg och glad. Check på den. Ja. Sen ska man vara öppen med sina kroppsingrepp och sin inre smärta. Ja, hon har ju förstorat läpparna. Själv har jag opererat hemorrojderna. Där kan vi snacka inre smärta. Gjorde jävligt ont. Men det blev väldigt fint. Ja, det är kul. Ordet influens, det betyder påverka. Och det är kul. Jag menar, jag vill ju gärna att ni blir påverkade. Allt blir ju mycket härligare då. Ja, ja, ja. Jag lovar er att nu när ni har varit ute i pausen och druckit ett par glas vin så kommer andra akten bli riktigt rolig. Ja. Som influencer så är det viktigt att ta följare. Jag har redan 3. Det är Bettans fotvård, Katter utan hem och Horace Engdahl. Jag på tal om Horras, eller Horas som jag brukar säga, så träffar jag Kristina Lung häromdagen. Det är en av mina absolut närmsta vänner. Ja, vi brukar vända upp och ner på stan ibland. Ja. I alla fall, jag frågade Kristina om att få en stol i Svenska Akademien. Men då sa hon nej, Ulla, du är alldeles för pigg och positiv. Ja. Förresten, vad tycker ni om mänskonst? Ja, det är väldigt upprörande, tycker många. Finns till och med de som nästan har förbjudit mänskonst. Ja, jag tycker det är diskriminerande. Jag menar, män måste ju också få visa sin konst. Mm. Ja, som till exempel såna här dick pics. Ja. Nej, nu har jag influerat färdigt här, ser jag. Ja, här framme sitter några som är fruktansvärt påverkade. Ni kan swisha mig sen. Ja, nu ska jag gå iväg här och vaccinera mig. Ja, då slipper man ju alla andra influensor. Hej då.